Men kan vi inte släppa? Släpp. Okej, men ta om då. Ta om då. Nu kör vi. Vänta, ta bort det, vad händer? Oj, jag tog bild istället. Helt CP. Okej, släpp det. Vänta, nej. Yeah! Nu då! Wow! Nu. Kolla, han startar kommer flyga. En gång till då, för Ludvigs skull. Eller Eriks. Ja. Och min. 1, 2, 3. Lyssna. Wow! Släpp av dig. 1, 2, 3. Ja, det är jättebra för man ser. Släpp på 3. Ah! Ja, det var så lite. Nej, men så kan jag bara. Släpp på 3. 1, 2, 3. Kolla.